Lena, då är vi tillbaka med ritningarna som vi fått från Maria. Vad trevligt. Mm. Ser jättefint ut. Ja. Det som händer nu är att vi ska stämpla ritningen. Sen ska Johnny och Ida få skriva under här att allting är precis som de vill ha det. När det är klart så ska vi gå igenom alla val i huset. Det vill säga vilka innerdörrar, färg på tak, tegel och så vidare. Mm. Och jag tänkte visa lite grann det som ingår som standard och också de vanligaste tillvalen. Tak får man välja om man vill ha en innertakspanel eller gips. Listerna. Här har man lite val då om man vill ha en modern insida eller om man vill ha en mer traditionell. Men nu vill ju de ha en mer modern stil. Så då skulle jag föreslå kanske en slät taklist och likadant med dörrfoder och golvsockel. Fönstren är från litfönster. De öppningsbara fönstren är H-hängda. Det betyder att man tvättar utsidan inifrån. Man svänger runt dem så. Och det är träfönster med aluminiumutsida. Fönsterbänk får man också välja. Och då skulle jag föreslå antingen den här med slät framkant här. Och man sätter ett slät foder runt omkring. Eller en slät framkant med vad vi kallar för en foderbildande salning. Då har man inget foder runt fönstret. Den blir väldigt stilren. Innerdörrarna får man också välja utförande på. Och tittar man även där på modernt så skulle jag föreslå någon av de här dörrarna. Handtagen ser ut så. Det är från Hoppe. Ytterdörren, och även där skulle jag kanske föreslå den här dörren till en modern. Mm, den var fin. Mm, den är jättesnygg. Får man också välja om man vill ha klarglas eller kotsvårdglas där. Ytterpanelen är en dubbelfaspanel, liggande i det här fallet då. Som också passar då en modern utsida. Man får välja kulör på plåtarna. Hänger ändå stuprör, fönsterbläck och så vidare. Och även takpannorna. Svart, röd, tegelröd eller ljusgrå. Sen kommer vi till lite tillval. Och den listan kan egentligen göras hur lång som helst. Det är egentligen bara fantasin som sätter gränser. Så där kommer vi att plocka upp då vad vi kallar för en tillverkningsorder. När vi går igenom alla detaljer som rör då huset. Allting, vilken innerdörr, alltihopa går vi igenom här så vi får en slutsumma för huset. För vi har skrivit kontrakt på standardbärnstenen. Den lyfter vi in här och plus att vi lyfter in då alla tillvalen. Så det är det här skedet som alla tillval måste vara klara. Så för det så behöver man inte bestämma sig utan det är först nu när ritningen är klar och vi gör tillverkningsorden som allting måste vara klart. Alla val i huset. Och då får vi en slutsumma. Så i och med det här nu så lägg upp det här, både tillverkningsorden och den godkända ritningen till konstruktionsavdelningen. För nu tar de vid här efter. Vad bra! Ja, så går det till. Ja, jättebra.